Hör du vilken sångröst jag har? Gärna, ta inte bort regionen. Nej. Den är så stor. Ta inte den bakre regionen. Den. Ser sången andra. Jag trodde inte du var så sångare. Vinden svevar kall och hård, men jag måste spela. Runt att finna rätta kåk, när fingrarna är stiva. Jag framför mig halva knäna, han är i frihetens underna. Och kanske ska jag få mig helt och samla. Till en fattig spelman. Ja, det är inte så nära det. Jag tar det på det. Ja, någon gång när kärlen andra. Man visste det roligt. Vad härligt, vad trevligt för oss detta. Vad roligt. Ja, det var trevligt här. Det tycker jag om att göra. Ja. Kan du nå mer svensk? Kan du drömmen om Elin? Ja. Kan du den? Har jag sjunger han sig? Det var ju den man spelade. Inledningen. Nej. Nej. Jag har ingen sång. Men det var den här. Det är så jävla trevlig dragspelsmusik. Nu. Jag drömt om dig, lilla.